Hejsan bloggen och alla youtubare. Det var nämligen så att i lördags så skulle jag på bröllop. Så först då så gick jag till frisören, fixade håret och så. Sen det bästa av allt så var jag på en... Så efter det så gick jag åkte till ett köpcentrum som vi har där jag bor. Och så blev jag sminkad. För att jag skulle vara då extra fin på bröllopet som jag skulle brudtärna åt bruden. Men i alla fall. Så då. Efter den här. Efter en make-up så fick man en check i det här priset. Och i den checken så. Var det 500 kronor för smink. Och då så hette så köpte jag, eller så ja, valde jag lite produkter då. Och jag hade ju vattenfast smink eftersom att annars skulle jag ju bara typ, böla loss så man ska säga. Så att då så började min då ögonskugga från Makeup Store. Ser ut här. Så. Ser den ut. Och väldigt bra pigment måste jag säga. Det är då för en cashewnöt heter den här. Och det är en microshadow. Och jag ska visa hur bra pigment det är, för det var väldigt bra pigment. Den är nästan, alltså nu ser ni kanske inte så bra, men den är lite så här vad säger, beigeaktig med lite så här glans i. Jag ska visa er tips hur ni ska använda ögonskugga på bästa sätt som har bra pigment. För att inte det ska bli liksom för mycket eller ja, sådär. Sen går vi vidare då till läppprodukterna, om man säger så. Och så självklart så fick jag ju den här makeup store-påsen då. Och då så bland annat så fick jag... så köpte jag en läpppenna. Eller om det här var lite grann, så det kommer jag ihåg. Jo, men det här var läpppennan, precis. Och den ska fortsätta lite på handen så att den ser hur den ser ut. Och den här heter då Amour. Heter den här. Amour. Den här. Så ut sådär. Står Amour där. Jag ska ha handen bakom så att jag ska se. Står Amour där. I alla fall så. Och det är då nummer. Vad står det? Det är ett nummer. Det är då nummer. Det står inte bara ett nummer. Men jag ska säga, visa lite på handen hur det ser ut. Den ser ut så här. Ser den ut. Och den är liksom lite så här, vad ska man säga, rödrosaaktig så där. Lite mörkrosa nästan. Då ska jag visa lite tips hur man kan använda dem, eller jag kan berätta på en gång faktiskt. Och det är när man använder läpppenna så att man alltid ska börja på den här. Ja, det här lilla M:et som man har. För annars så följer man bara linjerna direkt så här. Då får man inte det här rätta läpputtrycket eller vad man ska säga. Så man ska liksom börja med M:et så. Sen när man kommer ut, alltså när man ska göra de här kanterna, ska man köra lite utanför så här. Alltså ovanför linjen så här lite grann. För att då ser det ut som att läpparna blir fylligare och mer så här glamoröst och större liksom. Jag gjorde det och det blev jättebra när jag skulle gå på det där bröllopet. Men som sagt, det gäller att man
då inte... Och sen efter man har fyllt i alla kanter och linjer och så, ska man fylla i med hela läpparna liksom på läpparna. Fylla hela läpparna med läpparna och sen lipstick to face. Och jag ska visa vilket läppglans jag fick. Förlåt, jag sa läppstift. Jag vet inte vad jag tog om, jag är helt slut. Men jag ska då visa vad det var för läppglans jag fick då, som man skulle ha över den här pennan då, då. Och det var ju, nu går det inte att stänga locket som jag vill, nu ska vi se. Så. Då så fick jag det här läppglanset. Som jag då ska visa er då. Då. Jag visar er det här läppglanset. Som heter, vad är det för nummer? Det står Gloss Lips Wand. Och det är 10 ml. Och ja, och den heter Sunflower. Heter då själva. Ja, läppglanset. Och det är nummer 2C1 heter det här numret då, ja. Och ja, och då ser själva flaskan ut så här. Jag vet inte om ni ser, men det, ja. Så får du make-up store på den.